God morgon. God morgon, god morgon. Hur känns det inför dagen? Ja. Är du laddad? Ja, sådär. Vi har varsin serie att vinna. Ja, det har vi. Ja, ja det har vi. Jävlar, kör vi. Hur många poäng har du? 52. Va? 52. Ja, nej, alltså till godo. Till godo, till nästa. 6. Jag måste komma i mål. Och jag har 7. Jag måste också komma i mål. Det blir en lugn första kurva. Ja, det blir det. Jag ska ta det väldigt piano. Se till att materialet håller. Här ser vi Healy-pojkarna. Det ser bra ut det där. Ja, just det. Det ser bra ut. Att du inte gör om huvudet, det gjorde jag, har gjort på mig. Så jag fäller upp den så här. Men tycker du att det är bättre åtkomlighet på det? Ja, jag tycker det. Ja, jag har... ja det kanske inte. Det kanske. Jag har tittat på det här. God morgon. Här kommer SVT Play. God morgon. God morgon, god morgon. Det är inte bara du som kan. Ja, precis. Jag måste ju dokumentera. Nej, precis. Så här känns det. Jag brukar inte säga. Ja, precis. God morgon. Allt väl i Åstinstallet? Ska de inte starta när man gör sådär? Aj. Mm.